Nästan med fötterna. Ja, både och. Suga på bara. Göra det va? Upp, upp. Så still då. Japp, det. Japp. Ja, det. Japp. Tar du tag här va? Tar du en grabba? Tar du grabba tag? Tar du grabba tag? Japp, det är så bult. That's a bolt it. That's a bolt it. Yes. Ja, pappa, inga problem. Bra. Riktigt kastlyft tycker jag. Slog i ställningen va? Gjorde jag? Ja, på höger sida. Oh, shit. Kanske kan göra 2.35 idag. Tror du? Ska jag testa? Den sög i brösten den där. Ja, det tror jag om du inte slår i ställningen. Och höj. Ja. Ja. Let's go. Kom igen, lite längre ut på. Yes, kom igen. Och det är inga problem. Kom igen, det går, det är inga problem. Upp. Pysha med det. Bra. Nice. Lite på slutet igen, men jag tror inte det var den där foten. Den där foten. Den där foten gled lite. Så det var segt. Hade den glidit lite mer, då hade det blivit Titanic. När det var typ här, då blev den en liten... Tjena. Men jag tror inte det impactade så mycket. Jag har blivit starkare där. Ja. För 5 år sedan, då hade det varit... Du kan pressa motställningen. Ja. Ja, men 2.35. Ja, men vad säger du? Två... En tvåa på det här då. After press the Viking. Nej, I'm going for 2.45. I'm done.